välkomna till spelare! Idag spelar vi Everybody Counts och idag har vi med oss mig som är, jag vet inte, programledare kanske, fast det är inget program så yeah. Det är bara en serie på YouTube. Idag har vi med oss, vad heter han? Valtgam! Just det, så heter han. Så heter han. Vänta, out of area! Och ingen kallar cam. Nej just det, ingen sådan. Men jag är här i full spirit. Och just det, så har vi kör Everybody Counts, så sa jag va? Ja, ja. Du är världens sämsta host, va? Kan jag säga. Va? Man måste rabbla igenom den skiten. What? Jag trodde att jag var säker där ute. Fan dig, Andreas. En nere, tre kvar, två kvar. Jag skjuter mig själv på slutet. Såg du hur jag liksom var nöjd jag var med den där positionen? Jag bara, ingen kommer hitta mig här. Jag såg och så tänkte jag, det där ska han få ångra. Och du bara... Är det Adrian kvar? Va? Är Andreas poppad? Nej. Jag dödade Walter. Jaha. Ja, det är bara jag som har dött. Jag är på taket. Det där var ju billigt. Kolla, en pistol whip. Vad är det här för spelläge? Ibland står det typ fem slag med jävla yxa och ibland är det en pistol whip. Låt mig poängtera igen. Återigen, jag och Kalle i final. Kalle och Adrian i final. För... Vad kan det vara? Åttonde gången kanske? Något i den stilen. Adrian spelar för den ryska republiken. Kan man spoila vad han är någonstans? Han är i huset. Okej. Mer specifikt är han... Han gick igenom en dörr just. Polsk, tror jag. Ja, men han... Okej, en dörr. Okej, det är allt jag behöver veta. Men okej, så här. Det finns ett handfat om toa där när. Har du någon aning om vart det ligger? Ja. Okej. Nej, det har jag inte. Jag är Sneaky Steve! Vänta lite, jag tror faktiskt jag vet vad det är. Ready to pounce at any moment. Sneaky Rafiki. Du, jag kan säga att han är bakom dig. Nej! Va? Helt dammat! Oj, oj, oj! Genom rutan, jag tror det var skottsäkert glas på den där dörren, tror jag. Jag med. Jag vill lämna in en formell protest om det där. Ja. Att kanske domarbasen tittar över det där och ser... Om det skedde några... Yeah, as we see here, it's supposed to be skottsäkert glas here. Oh, okay. And it wasn't, so we rule for Adrian to get the point. Yes! Tack! Det var Hans Blindenmeier i Schweiz som sitter i vår officiella dunderspelardomarbas. Tack. De pratar väl något sånt i Schweiz? Ja, men ja. Speciellt lite halvtyska. Man hör hans namn. Blinden. Schweiz, pratar de inte tyska, italienska och åt helvetiska? Danska också. Danska. Danska. Ja, och lite danska. Ja, men du Andreas! Det är det som... Ah, yes! Walter! Det är Luxemburg, jag måste prata på deras spår. Bust a cap in Andreas cap. Det är belgiska ett språk. Belgiska? De pratar väl franska? Jag tror de pratar, så har de sitt, du vet, flamländska. Har de det? Jag vet inte, de har något så här. Ja, men du var väl där då? Va? Ja, ja. Var kom du ifrån? Jag var bakom dig till och du var missade det? Mig. Föga förvånande att det är jag och Kalle i final igen. Alltså, just. Ja, men du. Ja. Alltså, jag tänker så här, Adrian kommer till finalen, men han gör ingenting. Han typ gömmer sig. Ja, alltså. Letar efter Karl Pedal, alltså. Det är inte så att Adrian är, alltså det är inte rättfärdigt att Adrian är i final. Jo. Snarare så här, varför är han i final? Alltså, jag träffade dig din nej! Nyllet. Du kan säga så här. Jag skulle vilja ringa upp domarbasen och gå över det där klippet. Ja, yeah, you can see here. He shot in the head on the Adrian. Yes. And Adrian is the dead. Nej! And we rule for Kalle to wins. Ja, var värt ett försök. This is Blindenmeier Association. Du kommer till finalen. Jag är ju den eviga tvåan. Vi heter Blindenmeyers Associations slogan är Over and out and it's no doubt. Just det. För att han gör alltid, han så här dummer och sen så här vill han verkligen så här lägga några sista ord som får dem att bara... Man förstår att värdet är din catchphrase. Ja. Branding, marketing. Over and out and see no doubt. Valde Cam. Adrian Cam. Andreas Cam. Och ingen Kalle Cam. Det är passande att vi är på banken, för jag ska banka skiten nu er. Det är passande att vi är på bar, för jag ska headshotta er.
Vi är inte på en bar. Ja, vem är det jag möter i en liten tjurad här då? Akta rygg, vem du är! Akta rygg! Vad är grejen? Varför, vad är grejen? Varför har jag dålig syn för? Kolla. Ja, oh, fuck you. Fuck you! Oha, Kalle ute! Kalle ja, ute! Vem är det här? Inte ens ett tips. Va? Va? Tusan i helvetes! Godnatt! Det var allt för ikväll, Walter. Skärt! Säger jag bara. Andreas, kish kebab! Ha! Man, jag sköt dig ju 50 gånger, säger vi. Det är ju så, när Kalle åker ut, och är den som är näst bäst, kliver ju fram och tar... Gamen kommer att ta det som redan är ja. Dött. Yep. Det är Adrian, det är gamen. Klipp ja, är in här. En gam med Adrians huvud på. Det ser fram. I grejen är att man behöver inte skripa in en gam, man kan bara ta Adrians huvud och alla bara... Det var bara Adrian. Ja, det var hela Adrian bara. Ja, alla bara, vänta, är det en gam eller är det en människa? Vad sånt säger jag så. Alltså siluetten är ju exakt det, av, den av en gam. Det var ju gam set match. Ja, men det här är ju en gaming-kanal, så ja. Det är väl det man får köra på. Den som gamar efter mycket mister ofta hela stycket. Du, jag tror jag tar en liten sneaky stil här. Oh, spännande. Jag tänker agera bagera. Och jag tänker döda Kals. Jag tror bara gå. Åh! Nej! Hur? Ja, det är klart. Det är klart. Ja, du träffar mig. Han är så skadad. Wow, wey. Hur ska du kunna ta någon som rör sig som en kobra? Va? Vart är du? Vart? Va? Är du död? Nej, ja, jag sprang iväg. Jag åkte ut först. Nej, det är ganska märkligt. Det är smögen! Smögen! Okej, okay. Det är Kalle i final. Åh, oh, vem vann? Andreas. De goda. De goda. Och jag Kalle och jag har inte vunnit på väldigt länge nu. Nej, tjuren Ferdinand ror hem det igen. På första gången du ror hem det faktiskt. Nej, du tog det. Eller? Du har 2 kills. Det är svårt att tyda den där scoreboarden. Vem vinner? Blindmaje? No, you need to play more. Okej. Okay. Over and out, it's not that. Tack. Hans Blindenmeier, alltså våran... Han sitter i domarbasen. Schweiziska domare här. Nu så här på kvällskvisten ser man solen går ner. Lite så här mysigt ljus från sidan. Okej, nu ska jag bara... Jag ska bara gå in och bara... Vi måste skynda oss för Hans vill gå och lägga sig. Det är nattetid, det är Schweiz just nu. Och han säger att alla förlorar när han går och lägger sig. Men du! Du, okej, vi backar bara bak. Nej, jag gjorde kunna byta fram, okej. Vadå backa bara bak? Sluta. Bam! Du screenade på min skärm! Nej, gjorde jag inte alls. Du visste att du hade sönder brandsläckaren också. Ja, det var den jag sköt. Åh, oh, men du! Alltså, fega fegis. Vem är det som är gamen nu då, Adrian? Vem är det som är gam nu? Du faktiskt. Det är jag som har tagit gamrollen. Ja. Kom igen, Andreas! Eller kom igen, Kalle, så vi får en till runda. Ja, Kalle eller Andreas. Det är den lilla frågan. Det är så här nya barnprogrammet på barnkanalen. Det kallar Andreas som så här springer runt och skjuter mot varandra. Vem kommer dö härnäst? Vem är det som skjuter bäst? Kalle eller Andreas? Oh! Det där var slumpat alltså. Det där var bara slumpat. Jag gillar alltså, ibland är kniven så sjukt långsam när de ska slå. Fast de står så över. Och då kan du ta avslag till. Jag gillar att sticka. Jag bara, in med det snabbt och enkelt. De borde ha haft en liten sån switchblade istället. Kan vi få det första slaget här i slow motion och svartvitt lite ledsen musik? När ni båda liksom laddar ett slag och bladen träffar varandra och ni båda... Men så. Här, tror ni att Walter kommer kliva in och vinna en runda här så att det står 1-1-1? Hans Blindemeyer, vad tror du? It's gonna happen. Over and out, no doubt. Tack, Hans. Du bist ein... Blindenmeier! Blindenmeier, Hans! Blindenmeier! Hansen Gretschel! Blindenmeier! Oh, du träffade jag dig i ansiktet. Ja, du gjorde väl det. Men du är döden! Men ja! Okej, Walter har inte... Nej, men det är ju inget kul när favoriten blir utslagen först. Nej, det är sant. Det är jättetråkigt när Kalle blir utslagen först. Men där är Kalle ut. Nej. Nej, men du... Ja, nu är det läggdags för Kalle. Va? Kalle? Blev du dödad av... Jag är död. Åh, vad långsam kniven är! Alltså, ja! Alltså, varför jag ligger emot? Ja! Olé, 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 olé!
men det är så, när Kalle inte vinner då går ju den som är näst bäst upp och vinner. Hans, hur gick det här till? Ja, det är boogie-spelet. Vi pratar svenska nu! Det är boogie-spel. Ja, nu måste jag sova. Nu måste jag sova. Stäng av avsnittet. Nu måste sova. Hans Blindemeyer ska få sova. Övren ut. Nu är det slut. Ja, det var, alltså jag älskar det här game-modet. Jag tycker det här är ett av de roligaste. Andreas, vad tycker du? Jag tycker det är ett av de tråkigaste game-modesen. Va? Andreas? Ska vi tacka för oss i det här vårt competitive avsnitt här? Så syns vi nästa gång. Vi tackar för oss förstås. Hej då. I nästa avsnitt. Haha, ni får ärligt ha. Oh, jävlar! Nej! Alltså det här, vi måste få 3 poäng per. Nej! Alltså Kalle, din lilla skärthaka! Innan... Nej, jag sprängdes. Någon måtta för det var. Jag skulle aldrig fuska på...